Vuestra presencia en este meeting y mi presencia en esta tribuna de demostrar claramente a esos cabrones de la burguesía y del gobierno que la CNT y la FAI son fuerzas que aumentan con la represión y son más solidarias en la adversidad. Franquistas, nos han tomado de las prisiones. Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av A-Info Podcast. Och den här gången kommer vi köra ett kravallsamtal. Det är ett av många kravallsamtal som vi har gjort genom åren. Och vi som kommer prata idag är jag, Svartgatt, och med mig har jag två stycken till. Luttra. Och Alf. Yes, och dagens ämne, jätteglatt och roligt så nu som stämningarna har varit i land och rike, är väl helt enkelt situationen efter valet. Vad har hänt? Hur känns det? Vad kommer hända? Vad har de nya klåparna i den nya regimen på gång för oss? Liksom? Lite så högt och lågt. Så vad har ni för initiala känslor eller tankar? Så här, vad är det första ni tänker på nu angående den här sköna nya världen vi är i? Om jag ska ta första tanken. Så tänker jag att som vi pratat lite om, att ja, men skeppet kommer sjunka lite snabbare. Men att det är väl samma skit. Eller alltså, det känns ingenting nu mer än att folk är sura på Twitter typ. Jag såg någon som skrev, jag vill först påpeka att ja, det är jättemycket som är allvarligt och skitdåligt och kommer drabba människor i det här. Och det är 100% med på, men just sätten på vilket det här har bemötts har varit lite så här frustrerande till och från. Det var något exempel som jag såg som just också var ute på Twitter och skrev att det här, nu får ni se den värsta högersvängen på jättelänge. Och jag tänkte säga att det har inte svängt överhuvudtaget. Det är ju bara hastigheten som ändrats, ärligt talat. För det är ju, allt det här är ju bara meddraget i sin spets, det som den förra regeringen håll på med och som har liksom hänt i samhället under en ganska lång tid. Så att, ja, det är väl min känsla också. Det är ingen riktningsskiftning, utan det är snarare en acceleration åt samma håll i stor utsträckning i alla fall. Nej, men jag håller med. Det känns ju, det har ju blivit ännu svårare tycker jag att liksom hitta någon slags inspiration och hänga med liksom i, ska man säga, den allmänna politiska debatten. För det känns ju som att, nej, men jag tror att det är det du var inne på lite, Svartgatt, också. Att det blir på något sätt, det här politiska spelet liksom blir ännu mer liksom ett spel på något sätt. Och det blir, ja, med de här dribblingarna och man ska bilda regeringar och i vilka konstellationer och hur man uttrycker sig. Alltså det blir så här, är jag svårare att orka lyssna liksom? Så känner jag. Det blir liksom så, hitta intresse för att följa med är svårare tycker jag. För att jag är så förbannad typ. För att vara väldigt pedagogiska kan jag liksom säga det, ifall någon har bott under en sten, att vi har ny regering med, vet jag, Christer Ulfsson, Ulf Kristersson. Något sånt. Moderaterna, KD, Liberalerna heter de väl, eller? Vilka är det? Jag har inte hört talas om. Och Sverigedemokraterna. Där Sverigedemokraterna inte ingår i regeringen, men i princip har allt annat. De har insyn i och inverkan på regeringsarbetet. De har någon slags samordningskansli. De är i princip med utan att ha ministrar helt enkelt. Så det är en jäkligt bizarr situation också. Men hur funkar det? Alltså, jag har ju läst om det där eller hört om det där. Hur är det tänkt att det ska funka rent praktiskt? Alltså de ska de liksom så här ha åsikter om saker och ting? Eller har de liksom, ska de vara med och bestämma om vissa grejer? Eller? Ja, som jag förstår det så är det så. De är tekniskt sett inte med i regeringen, men vad de inte har är ju ministrar. Annars så har de insyn och inverkan på politiken som ska föras. För att annars måste ju den här regeringen alltid söka stödet ändå, för att den har inte en majoritet. Så då ser de väl det som enklare att direkt liksom göra upp som en regeringspartner i många frågor. Så de har någon slags shady kabinett
plats liksom i någonstans i regeringsbyggnaden där liksom SD har sitt. Ja, de kallar det för samordningskansli tror jag. Och det är som, så vitt jag förstår så är det helt nytt. Det har aldrig förut förekommit att man har kört på det sättet. Så det är i princip i praktiken med i regeringen förutom ministrarna kan man säga. Det måste ju vara ett guldläge egentligen kanske. Ja, precis. Jag tror att det är ett bra läge för alla parter av de parterna. För att SD kan på något sätt, de har inverkan på politiken. Men när allt går åt helvete så kan de ändå bara skylla ifrån sig. För vi sitter inte i regeringen. Men de andra kan säga, men vi har inte SD i regeringen. Vi har inte låtit dem vara med. Samtidigt som de ändå är helt beroende av dem och låtit politiken helt genomsyras av SD. Så är det väl min bedömning. Ja, och sen om 4 år då kan SD säga så här, ja men då kan de liksom dra det här kortet att ja men om vi bara hade fått mer inflytande då hade det blivit bättre, så nu ska vi få ännu mer inflytande så då blir det ännu bättre. Precis, det, och 4 år senare så blir det att ja men om Jimmy Åkesson är enväldig härskare så kommer allt bli mycket bättre. Så. Ja. Och det är de sista 4 åren där sen kommer det inte vara några fler val. Sen har vi ju smyget tillbaka Kent Ekeroth också. Ja, har de gjort det? Vad har han hamnat i? Han har blivit landstingspolitiker i, eller regionspolitiker i Dalarna. Alltså. Var det inte han som också inte var, han plötsligt skrev sig någonstans för att kunna vara det också? Jo, precis, i Rättvik. Han var ju inte alls därifrån och har jag aldrig jobbat med de frågorna. Typ. Just det, var inte han som snuvade den posten från någon annan från SD som hade suttit där? Länge. Jo. Alltså det var ju, precis, det var ju någon ja. SD-kvinna som var invald. Men då var det någon annan SD-snubbe som var då högre höns liksom, som petade bort henne och plockade in Ekeroth istället för att han tyckte att Ekeroth skulle vara mycket bättre. Eller något. Så. Men nu har jag läst att den snubben, han heter Hell i efternamn. Och det är inget skämt, han heter Hell. SD-Hell. Har blivit petad från partiet för han har betett sig olämpligt mot någon kvinna i partiet. Nähä. Så nu är han inte män längre. Nej. Sverigedemokrat menar du som inte gör rätt för sig mot... jag vet, jag lovar, jag har belägg. Nej men precis, så att Ekeroth är då skriven i Rättvik och ska ha nu varit också med på sitt första regions möte eller fan det. Men jag vet inte om han har någon, för han skrev sig på några andra hem, men sen var han ju vart i hela vandrahemmet bombhotat eller någonting. Eller han vart hotat. Nu kunde han inte bo kvar där. Så nu får han väl skriva sig någon annanstans. Antingen av en annan falang inom SD. Ja. Alltså det bombhot tycker jag är lite fel. De skulle kommit ställt sig med järnrör utanför. Liksom utmanat på duell. Ja, nu ska jag bara. Bombhot kanske var ett hot var i alla fall. Av något slag som var riktat till honom. Så att han kände att han inte kunde bo kvar där. Men järnrör är ju passande. Ja, och de här, vad ska vi kalla dem, regimen har ju kommit överens om något slags avtal, Tidöavtalet heter det va? Som är deras liksom så här lanseringsdokument. Har ni tittat någonting på det här? Mm, jag scrollade. Nej, jag vet inte. Jag har sett någon lista typ på massa reformeringsgrejer, men det kanske inte är det. Ja, men det är väl den. Ja, det är den. Ja, det är den. Har väl gjort sammandrag av den snäva dokument som jag vet inte hur många sidor där de sammanställer liksom huvuddragen i den gemensamma politiken. Mm. Och det är liksom, jag vet inte vilken ände man ska börja i. Det är ju i stora delar, och det här har ju folk sagt upp, alltså SD-folk är jätteglada. Även nazister har varit jätteglada över de här sakerna såklart på Twitter och liknande. Men SD-folk är jätteglada för det här är tydligen nästan ord för ord från deras egna dokument. Både vad det gäller alltså det stora huvudfokuset som är helt enkelt hårdare tag och begränsa invandring till en nivå som i princip om de skulle få igenom allt bryter mot så här konventioner och grejer. Mm. Och det är där de här klassiker, numera klassikerna som bristande vandel och sånt förekommer. Jag vet inte så där uttalas. Det är liksom så här, fan 1800-talet ringde och vill ha tillbaka sitt jävla ordförråd. Liksom, vad är det ens? Men det är ett av många sätt helt enkelt på vilket man ska kunna utvisa folk i landet eller stil som inte kommer in från första början. Som i stora drag kommer från SD. Sen så har ju folk, som en parentes, vissa är ju så här på något sätt så här förnärmade. Alltså, oj, titta vad långt rasismen har gått. Moderaterna har eller liksom, hur kan ni göra så här? Vadå, som om Moderaterna någonsin har brytt sig om att
Så det har varit ett ganska rasistiskt parti alltid. Och sen är det bara, kan man slå mynt av det eller inte? Kan man inte göra det, då kanske det ligger lite och puttrar liksom. Men det är ingenting som man använder som ett av sina främsta vapen. Men kan man slå mynt av det som man kan göra här, då har väl ingenting emot det. För det är ingenting som strider mot deras liksom historik som parti. Det är så här, jag förstår inte varför folk ska spela så förvånade över att säga, oj, högerpartien, hur kan ni göra så här? Och sen var det väl någonting med snuten. Vad var det, de visitationszoner? Var det inte mycket så här Danmark? Inspirerat. Ja, men precis, tack. Alltså inspirerat från den här grejen som man... Sen vet inte jag i vilken utsträckning man har genomfört i Danmark. Eller hur bra det har gått utifrån varför man genomförde. Men just visitationszoner har jag för mig läst i det här avtalet. Mm. Och det har väl att göra med att man pekar ut ett antal områden. Man kan tänka sig att det här överlappar med de här särskilt utsatta områdena, eller vad de nu kallas. Och att det här gäller andra regler, för att annars i vanliga fall så får man inte visitera folk. Nej. Hur som helst, utan det måste finnas misstanke om brott, eller? Mm. Det är lite motsvarande en husrannsakan, så du kan inte bara gå in. Mm. Och det ska de kunna göra. Och det här är ett av de förslagen som också... Så det här säger jag lite grann om hur bizarrt det här hårdare tag-politiken är, i att det är ett mantra som man tror ju nog inte ens själv att det kommer funka, men man tror att det kommer vinna val. Det är ju att, jag såg en artikel nu bara idag tror jag, att någon polis sa att det här, uttryckte oro för att det här skulle försvåra snarare än förbättra någonting. Att de inte såg det som en lösning, utan såg att det kunde bli mer konflikt liksom mellan dem och om kids i förorten eller gängen eller vilka det är när de tampas med för tillfället. Så det är liksom det så här lite bizarrt hur de här sakerna, ingen tror på dem, inte ens snutarna själva egentligen i viss utsträckning. Nej, men sen är väl, alltså några av de här grejerna går väl kanske inte ens att genomföra heller i slutändan. Eller man hinner kanske inte ens med att genomföra det heller. Så att det blir väl lite i den som du var inne på, att det är ju också vissa saker som är så här, ja men det låter bra för vissa målgrupper och höra det här. Ja. Kanske. Som det här med vandel till exempel. Det känns ju som en sån fråga som är så här. Ja. Det finns ju mycket där som kan bli problem när man ska börja genomföra såna grejer, tänker jag. Ja, för det uttrycket, det är bristande vandel. Vad handlar det om? Att man har egentligen karaktärsdrag eller beteenden som anses olämpliga. Är det ja. Så? Liksom? Ja, så ska man, det är en bra sammanfattning skulle jag säga. Och det är liksom lite, ja, institutionstecken lustigt, för att här bryter ju den här, nej, alltså kulturrasism-grejen på något sätt ihop, för att på ett sätt försöker vissa hävda att nej, men vadå, vi är inte rasister, men vi är bara emot så här dåliga kulturella inslag i olika kulturer. Sen råkar de här kulturerna bara vara dåliga och därför måste vi göra så här mot dem. Men i det här fallet så är det ju, det här ska ju riktas mot invandrare, flyktingar, migranter, folk som inte har... Och som kanske till och med har permanenta uppehållstillstånd. Kanske till och med har medborgarskap men inte är etniskt svenska. Och etniska svenskar kan det ju inte utvisa på grund av bristande vandel. Utan det är ju bara andra då. Lite frågan är inte var gränsen kan dras, men det är någonstans där är den ju. Så då handlar det ju om att det är ju en ribba som gäller för vissa, en som gäller för andra. Och det är tydligt att det är liksom baserat på etnicitet. Och det är ju... det här är ju drömmar som går i uppfyllelse, i alla fall på papper, för så här SD och de mer uttalade nazisterna. Ja, nej, men precis. Ja, men som, nu ska jag inte låta så där att ja, men det här går inte genomföra, men jag tänker det mer som att om man skulle försöka genomföra det här i dagsläget, då skulle man nog liksom åka på jävla mycket kritik och motstånd. Liksom, så. Men låt säga 10 år framåt i tiden, eller något sånt, i ett längre perspektiv, så har man ju startat en process i och med den här liksom, med det här resonemanget, som om det sen börjar genomföras, så är det såklart att de som då eventuellt först skulle liksom utvisas på grund av bristande vandel, det är ju de liksom säkra korten om man då är den här bruna regeringen. Alltså man tar ju de korten då som man kanske, personerna som man vet, ja men här får vi minst kritik nu. Men sen om fortsätter man den här processen så har vi ju ett helt annat läge längre fram. Det man kan ta i lite hårdare med vilka man skickar ut och varför, tänker jag. Mm. Det är ett sätt att flytta liksom målstolparna, eller vad ska man säga, flytta gränserna för själva diskussionen. Det är ju lite så, det är som att liksom, det är som att du är en bergsklättrare och du liksom slår i en kil på ett ställe och
du kanske klättrar en bit till innan du har nytta av den liksom, men sen så använder du av den. Och det här där flyttar ju så att en del av deras andra politik ser mer mainstream ut. Du liksom testar en ny extrem för att kunna flytta vad som faktiskt accepteras som diskuterbart eller genomförbart liksom, så att absolut. Några mer synpunkter eller observationer på Tidöavtalet och vad som finns i de här nya grejerna? Nej, men det som många har lyft fram och som kanske glider in på en annan fråga, det är ju det här med bristen på liksom miljö och klimat och ekologiska liksom perspektiv, politik, som nu är helt går in i ett annat läge. Sen ska jag verkligen säga att alltså den här SOS-regeringen och deras politik med vi älskar gruvor och all teknik kommer att rädda oss i framtiden och ja, allt vad det nu är. Batterier och allt vad man ska förlita sig på. Det är ju verkligen, jag är en väldigt stor kritiker av det. Så. Men nu liksom går ju det här in i en helt ny nivå då, när man typ så här tar bort saker också. Och börjar snacka om att vi ska bygga kärnkraftverk och ha överfört. Står inte det med också i det där? Eller någon slags kärnkraftvänlig punkt? Det är väl deras enda miljögrej egentligen. Bygga kärnkraftverk. Och så la de ner det första, men det var att lägga ner miljödepartementet, va? Ja. Och utse LUF, Liberala ungdomsförbundets ledare, till miljöminister. Vilket är så här, det är ingenting som säger att någon som är äldre är bättre på något sätt. Liksom. Jag tänker inte så, men från etablissemangets sida så skickar jag ändå signaler när du utser en 26-åring till minister. Det är ganska tydligt att liksom de här sakerna kommer ju inte att ha speciellt stor tyngdpunkt. Det är liksom inte ens etablerad erfaren minister eller liksom person som de använder till andra poster. Jo, men jag förstår vad du är inne på. Och det blir lite som att man tar ju heller ingen person som kanske kommer med någon så här tung cred från en rörelse. Liksom. Så att det här är en person som verkligen har kunskap och erfarenhet i en fråga i en rörelse som är väl ansedd eller någonting, utan det blir lite som det känns som man ofta gör med så här, kulturministrar, så här, man slänger in någon som är lite, så här, lite yr liksom, så här, ja men nu ska vi, kultur är bra det gillar jag har läst böcker, men den här hon som var ordförande för Liberala ungdomsförbundet och som nu är minister för något slags miljöfrågor, hon var ju också den. Alltså man har ju kidnappat henne lite grann, tänker jag också. För att hon var ju väldigt kritisk. Hon var ju liksom redan dagarna efter valet så gick hon ut och sa att hon aldrig någonsin tänker stödja en regering som SD är med i. För att hon var ju också inröstad i riksdagen. Och hon var ju bara skrev någon text eller vad som var väldigt så här, tydligt, öppet, kritiskt. Att det här är skit liksom. Och sen så var det jättetyst. Och sen helt plötsligt så dyker hon upp som minister. Mm. Ja, men det säger ju någonting om luft. De är ju såna. Nej, jag tänker inte göra det här. Men om ni lockar med en ministerpost, klart jag kommer. Kommer jag? Vad vill ni? Men jag har stora stövlar på. Mm. Ja, men hela liberalerna. Men det känns ju så mycket politiker och politik över det. Gör det inte det? Alltså om man med politik menar det de håller på att syssla med där liksom. Mm. Att du har den här nästan förnärmade ställningstagandet och sen går det ändå att förhandla bort plötsligt så. Ja. Här fick du ministerposten. Då kan du kompromissa bort och göra precis tvärtom mot vad du sa tidigare. Mm. Sen så var det intressant att LUF, Liberala ungdomsförbundet i sig, de gick ut och sa att man borde rösta ner den här nya Kristersson-regeringen. Så de gick emot sitt eget liksom parti. Vilket i och för sig, de gick emot det som blev partiets linje. Mm. Vilket i sin tur också var resultatet av Johan Persson och några få där uppe i toppen, som i vissa fall, många i partiet verkar tycka att de blev överkörda av saker som inte skulle kunna vara förhandlingsbara eller åtminstone skulle behöva förankras mycket mer i partiet, inte gjordes det, utan att det gick över huvudet på många. Liksom så här, på varje nivå så känns det som att det har gått över huvudet på folk, och Liberala ungdomsförbundet är i, liksom, i uppror, vilket är, liksom, det är lite tragikomik där också. Och det senaste tragikomiska är väl att Liberalerna typ har halvt uteslutits från sin EU-grupp också. Ja. Den liberala EU-gruppen har ju sagt att tills vidare så bjuds inte Liberalerna in till mötena för att de liksom samregerar i princip med Sverigedemokraterna.
och den typen av extremt auktoritära politik som den här konstellationen för fram. Liksom. Alltså jag tänker att detta säger ganska mycket om alltså det politiska spelet. Alltså för att det är ett politiskt spel i pyramiden som vi kallar för riksdagen och i regeringsbildandet. Mm. Så därför förstår inte den här hypen om så här, åh, det är viktigt att gå och rösta. Känner alla som har gått och röstat att de har fått någonting för det, eller? Det är så här, du ser, du lägger din röst på någonting och sen de går och gör en helt annan grej ändå. Mm. En röst är noll värd. Men om vi börjar rösta ännu hårdare liksom. Rösta hårt nästa gång. Ja, kasta ner lappen med eftertryck liksom. Jag tror det var förlösa liksom. Folk bara släppte ner den i lådan. Man får skriva lite krav på röstsedeln när man lägger ner den så här. Skriv ner lite förslag. Nej, inte förslag. Krav får vi börja med. Krav? Då blir det ordning och reda. Ja, då kommer det, då gills det. Då kommer folk få som de vill. Tro att de om det är bra. Då vore det intressant om... Okej, det här är ju okej, lite off topic, men hear me out. Om rösterna var knutna till att säga att om en fantastiska partiet säger att om vi vinner valet så blir det gratis pizza till alla. Och så det är ett liksom ett vallöfte. Mm. Så rösta folk på fantastiska partiet, men din röst, det, rösten är så här. Den här är bara giltig om de genomför den här grejen. Mm. Om de inte tänker göra det, då tappar de sina röster och liksom tappar sina mandat. Nej, de skulle hitta något kryphål antagligen för att göra helt tvärtom ändå. Eller så skulle de säga att ja, vi sa inte vilken pizza liksom. Och ja. Vi sa inte hur ofta, så det blir var 100:e år och första gången är om 99 år. Nej, precis. Det här är en capricciosa för mig. Det kanske inte är det för dig, men det här är en capricciosa för mig. Ja, nej, det är bara skit, tänker jag. Men jag tänker en annan grej. Det är ju att de här, om jag ska göra någon slags spaning på eget bevåg. De här liksom mer öppet fascistiska och nazistiska grupperna som vi har i Sverige eller haft har ju liksom på senare tid innan valet liksom varit ganska små liksom och marginaliserade och liksom inte gjort mycket väsen av sig. Eller gjort annat väsen av sig. Det har varit mycket liksom hostande liksom på sociala medier typ så här. Ja, men vi, man liksom gör någon slags, kallar det för uthängning, men så lägger man ut information som alla känner till ändå. Och sen så blir det så här, varför var det här så jävla märkvärdigt? Men de har varit ganska liksom små i jämförelse med i alla fall senare tid. Men nu i med det här valet så tyckte jag i alla fall man kunde se att så här, bara, ja nu har vi infört fascism i Sverige. Nu jävlar ska ni få se alla rödingar och vänster. Nu händer det. Så att de har ju verkligen så här börjat brösta upp sig liksom. Alltså små liksom, grupper och förhållandevis liksom, svaga och obetydliga personer i den här miljön liksom. Som har höjt tonläget radikalt liksom. Både liksom så här, man börjar så här, ha, titta vad ledsna alla är. Och så här, nu jävlar, nu händer det. Och jag funderar lite grann, så här, men hur kommer det här, hur kommer de här liksom där? Jag tänker inte då på SD i sitt, liksom, i sitt rum på kabinett på i regeringshuset. Utan de här grupperna som fortfarande är, ja, de är fortfarande lika små och liksom försvagade. Vad kommer de att göra framöver? Så här? Kommer de, för SD kommer ju inte att kunna liksom, de måste ju ännu mer distansiera sig från den där miljön för att kunna liksom ha kvar sitt rum på, i regeringskansliet, tänker jag. Så vad kommer de här liksom grupperna att göra framöver? Å ena sidan kan man ju tänka sig, ja, men det, här kommer det liksom tillströmning. Vi kommer få se en jättestor, stark, fascistisk, liksom, utomparlamentarisk så här, massa grupper och rörelser. Eller så kommer de bara så bli skitfrustrerade efter ett tag när de märker att fan det här, så här hallå, vi då? Hallå? Så här, sitter och ropar på Twitter men det är ingen som hör liksom. Och det i sin tur kanske leder till liksom större risk för att någon liksom ensam tomte gör någonting som skadar liksom andra människor. Min liksom känsla just nu är väl kanske lite åt det senare hållet i alla fall, lite grann. Så där, att jag tror inte att de här grupperna kommer stärkas jättemycket av det här läget. Utan att de kommer väl hålla på med det de gör. Typ. Är det något som ni har tänkt på? Eller tänker någonting om? Just den liksom mer fascistiska högen liksom, utanför SD. Hur de kommer göra framöver. Mm. Jag tänker att det är lite
lite både och. Jag tror att man såg det lite med, jag menar, Trump-valet i USA. Att, alltså, visst, det finns ganska mycket liksom fascistiska grupper i USA också. Poängen var att de fick ju luft under vingarna och kände att nu, liksom, nu går det bra för oss. De började göra liksom mer aktioner och ansåg sig vara mer en del av mainstreamen på ett sätt som gjorde att de vågade göra en del saker som de inte hade gjort förut. Det ser man väl vissa trender i Sverige också. I exempel, ja, men de här uthängningssajterna som har kommit. Det är liksom inte ett resultat av valet, utan det här liksom har ju funnits redan innan. Men där det blir så här, alltså det är ju rätt otäckt att de gör det, men det blir också lite så här parodin när, om det kommer en uthängning av någon, när de här fascisterna lägger ner lappar till grannarna för någon som behöver varning. Det här är en person som är fackligt aktiv och så här två saker till. Och grannarna bara, oh shit, fan vad bra att fascister varnar oss för den här fackligt engagerade personen. Det visste vi inte att vi hade närt en sån vid vår barm liksom. Det blir så här patetiskt när de tror att så här folk i gemen tror att fascism är mer accepterat än att, så här, att vara antifascist eller liksom fackligt engagerad. Liksom, att det skulle vara den världen vi lever i. Så att de kan ju få en del illusionen också av sina ekokammare, så att säga. Och samtidigt så finns ju risken att folk skadas när de gör vissa aktioner, när de känner att det här är deras seger. Det är liksom den ena sidan. Men den andra sidan är ju att, men min analys generellt sett är ju att den parlamentariska politiken är parasitär i grunden på utomparlamentarisk politik. Och det gäller, om man använder de här trötta begreppen, höger såväl som vänster. Det är klart att om ditt mål är att använda staten för att, vänta, ge alla gratis pizza eller massiv repression, då är det mindre av ett problem såklart. Jämfört med om man inte vill använda staten alls. Liksom. Där är det förhållandet mycket mer ställt på sin spets i så fall och problematiskt. Men även i de här fallen så kan ju ett resultat bli att de rörelserna känner att men det går bra för SD, vi behöver inte göra någonting. Vi kan sitta på Twitter och klappa och liksom varandra på ryggen. Jag säger inte att det här blir enhälliga resultatet, utan att det blir, de här två kan på något sätt samexistera. Att det kan leda till att man vågar göra vissa saker som man kanske inte hade gjort förut. För man känner luft under ringarna. Men man kanske känner att någon annan kommer lösa det. Och man gör inte så mycket själv. Jag vet inte, jag har inte den känslan. Även om jag inte haft så jättebra koll de senaste åren. Att extremhögern i Sverige egentligen gör så mycket konstruktivt. Jämfört med att ta länder som... Okej, konstruktivt kanske inte riktigt rätt ord, men ta länder som Italien eller Grekland, där du har en extrem höger som satsar ganska mycket på så här sociala ytor också. Att de vill ha en så här social motkultur och som är en närvaro ute i samhället. Där folk känner att kolla, de här hjälper oss faktiskt. Utan att i Sverige har det mer handlat om att man har varit jävla duktig på den jävla alternativmedien. Och sen göra liksom sina mer eller mindre patetiska aktioner, liksom marscher och sen nu uthängningsgrejerna som är en del av alternativmedien. Så på så sätt kanske inte finns lika mycket liksom arbete som kan undermineras som är vettigt arbete, men det kan ändå finnas en tendens, alltså, till att bli lite apatisk och låta SD liksom göra jobbet då, i så fall. Mm, just det. Ja, det är väl en rimlig teori. De är ju lata generellt. Alltså de är väl svaga jämt, tänkte jag säga. Nej, men jag har också uppfattningen av att de är ganska svaga, typ. Eller att de inte har så mycket för sig, typ, som syns eller hörs i alla fall. Mer än de här uthängningarna då, men det, ja. Vi får se, helt enkelt. Mm. En sista sak innan vi släpper det här Tidöavtalet. Jag fiskade upp det här någonstans också, att Timbro hade ju gått ut och sagt, eller generellt sett är de jättenöjda. Det är så här, det är talande att Timbro hade gått ut och skrytit med hur många i den nya regeringen som har typ gått kurser eller varit så här typ talare på Timbro-grejer. Och det är så här, ja, man vet ju vems regering det här är liksom. Men ändå var Timbro ute med en lista på de fem sämsta sakerna i avtalet. Jag vet inte om ni har sett den listan. Ja. Jag tänkte att vi kan nämna dem. Alltså, vi har alltså att göra med det här avtalet som till stor del består av total brist på miljöpolitik och
visitationszoner kunna utvisa folk på grund av bristfällig karaktär i princip. Liksom riktigt, riktigt, riktigt fruktansvärda saker. Då har Timbro tagit fram de här grejerna som det allra sämsta. Den första, som jag tror de är mest arga på, det är att den tillfälliga höjningen i A-kassan blir kvar. Och det är faktiskt en SD-grej. Det är något spår av någon slags folklig spillra. Där högerpartierna generellt sett vill ju inte ha det här. De vill ju liksom piska folk in i arbetslöshet eller vad fan vet jag. Jobb lär de knappast få. Så det tyckte Timbro var skitdåligt. Att höjningen i A-kassan blir kvar. De tyckte det var dåligt med högkostnadsskydd för tandvård. Att arbetskraftsinvandrare skulle ha liksom löner i förhållande till de som jobbar med saker redan som redan är i landet. Att det skulle finnas studieomställningsstöd till företag så att folk kan utbildas till nya saker. Och att ungdomar skulle få fritidskort för att kunna ta del av mer kultur och idrott. Det här var de fem sämsta sakerna alltså, i avtalet. Ja, men Timbro för helvete. Och ni hör ju själva hur illa det är. Alltså det är sån här, alltså om de har någon slags coach så här i sociala medier så kanske de ska bara säga, ni kan ju för fan inte säga det här liksom. Det känns som mask off liksom, de har verkligen i sin upphetsning över liksom allting så har de bara glömt att de måste så här låtsas vara så här, en mänsklig organisation liksom, som inte jobbar stenhårt för att utrota hela mänskligheten och planeten. Men ni kan inte visa hur onda ni är egentligen. Det är som liksom i den här serien V liksom. Istället för att komma i sin människodräkt liksom, så kommer de där aliensen liksom, som de är och håller tal. Eller i ännu bättre egentligen, vad heter den där? Mars Attacks, va? We come in peace och sen så skjuter de ihjäl alla. Ja, det var det om regeringen, avtalet. Finns det något mer att säga? Det är en del intressanta situationssäcken givetvis personer i den här nya regeringen som får en att tänka på det här med att politikerföraktet är alldeles för litet i samhället. Som jag tänker på, ni kan ju tillfoga andra eller kommentarer på de som jag nämner, men skolministern, hon heter Lotta Edholm, har de ju plockat direkt från någon sån här privatskolkoncern där hon både var aktieägare och satt väl som styrelseledamot. Det är väl antagligen en av de här grejerna som Timbro tycker är jätteroligt, att folk direkt från liksom näringslivsintressen får skapa politiken. Och sen är det väl han Gunnar Strömmer som blir justitieministern. Det var ju han som bara för några veckor sedan, eller någon månad sedan eller två, var med i det avslöjandet där han var väl partisekreterare för M. Och var en av dem som gav tips till folk hur de kunde kringgå de här bidragsreglerna när det gäller liksom att skänka pengar till partierna. Kristersson har vi redan pratat om. Han är korrupt sen förr. Liksom det är sånt gott gäng. Och sen så den här då, hon sitter ju inte i regeringen, men det är väl Sverigedemokraternas talesperson i övare, typ som miljö- och energifrågor eller någonting. Hon som inte kan räkna. Hon kan väl varken det ena eller andra. Tyckte väl att det skulle byggas mer kolkraftverk och att det här med miljökris eller liksom växthuseffekt eller sånt, att det var påhitt. Och... Mm. Det är ändå skönt att hon säger det liksom, tänker jag. På ett sätt. Att de är så jävla korkade så att de säger sådana saker. Ja, precis. Och för andra sidan har vi de här andra som är så här, oj, ja, det är klart, det är jättefarligt. Och sen gör de ingenting. Eller ingenting. Ingenting är smickrande. De är så här, oj, det är så dåligt med växthuseffekten, miljökrisen, oj, vi måste göra saker. Ja, förresten, Cementa, gick tillståndet ut? Ja, men här får ni ett nytt. Mm. De här är mer så här, ja, det är klart. Det är klart vi gör så här. Vi skiter, det finns ingen miljö. Det känns som att det kommer vara mycket oj i den här regeringen. Hoppsan. Hoppsan. Oj då. Nämen. Mm. Och det är svårt att se hur så här, folk i, generellt så här, ska få det bättre. Med det här, så här, vi skiter alla problem, hårdare tag, kanske någon skattesänkning. Jag vet inte om det finns ju från deras perspektiv då, en risk att förivra sig. Att man glömmer bort att du kan inte bara gynna de allra rikaste. Utan du måste ju kasta liksom någon slags ben till så här medelklassen. För att kunna säkra liksom röstunderlaget. Och det undrar om det inte kanske kan förivra sig lite. Kom ihåg, redan innan det här så var Sverige det land i typ i alla fall
Det var nog i hela västvärlden där klyftorna växte snabbast. Och när det gäller, gud, jag blandar alltihop ifall det är inkomst eller förmögenhet. Det är väl förmögenhet som Sverige gick om Ryssland och toppade listan bland de industrialiserade länder i förmögenhetsskillnader. Och förbi USA då också, att det fanns, det finns fler liksom så här dollar miljardärer per capita eller miljonärer eller vilken kategori det ännu är. Och nu får vi en regering som alltså börjar titta på det här och tänker bra och så accelererar den kursen. Mm. Så man undrar hur kommer det här kunna leda till annat än total kalabalik om några år? Ja, vad ska vi göra till dess då? Tänkte jag säga. Nej, men hur ska man orka leva? Men hur ska man, vad kan man göra nu då? Tänker vi. Vi har redan nämnt rösta hårdare. med kraft. Ja, just det. Dölj din bristande vandel. Väl. Ja. Hade vi slut på ministrar eller? Det var de, sen är det ju vi redan nämnt att luftledaren sålde sig själv. Just det. Allt det hon stod för att få bli miljöminister utan miljödepartement. Jag får säga värt det. Är hon med från Moderaterna? Hon får en typ Livets ord eller vad hon har varit med i, Pro-Life eller någonting. Elisabeth. Ja, exakt. Hon är ju med. Hon är ju, vad heter det? Hon är ju cashen. Vad heter det? En vice statsminister eller? Nej, det är Bush. Fan, vilket jävla gäng alltså. Vad ska hon göra? Hon är vice statsminister. Finansminister, så heter det. Ja, alltså, okej, så hon blev näringsminister och så blev Bush vice statsminister. Svantesson är finansminister och Bush är vice statsminister och någonting mer, va? Var det det du sa? Hon är någonting mer också, tror jag. Jag minns inte. Jävlig, men... Och sen har jag faktiskt ingen aning om, det kanske... Vad är han? Liberalerna. Han har väl fan inte fått någon roll? Jo, han är med. Jag vet bara inte vad... Har han fått en ministerpost? Ja, såklart. Han är i och för sig partiledare också. Något, det är väl den där de fick för... Lägga sig som en matta liksom. De alla som håller ut. Undrar hur det känns att vara den nya regeringens dörrmatta. Mm. Jag tycker man ser det. Alltså, när jag kollade på de här bilderna såg man inte att Åkesson, Kristersson och Bush var ju alla så glada. Persson såg verkligen ut som att han var verkligen... Han var ju tom i blicken liksom. Ja, tom i själen. Ja. Också. Ja, men han är ju dörrmatta nu. Ja. Alla kommer med sina stövlar och torkar av sig på liberalerna. Mm. Och så finns det säkert mer stjärnor i regeringen. Ja, det var bara några höjdpunkter som jag kom att tänka på. Liksom. Mm. Jo, han är, nu har jag har kollat upp Persson. Han är arbetsmarknad- och integrationsminister. Mm. Så är det. Han som ska införa visitationszonerna och vandelundersökningarna. Kul. Han känns som någon som är bara typ på Postnord. Det är svårt att se att han ska få någonting gjort, typ. Han är lång, är det inte det? Han kan lägga paketen på väldigt höga hyllor. Och så kan han ligga där och damma. Ah, ja, spännande. Mm. Så vi är väldigt... inte intressant, utan det ska bli spännande. Mm. Följa. För att knyta tillbaka till Alfs fråga tidigare, vad kan man göra? Mm. Ja, det är liksom... Hur man tänker kring det här. Jag har ju stört mig lite grann just på det här med att väldigt många verkar ju ta på sig den här. För det, vad vi har att göra med är ju en valförlust för den gamla regeringen. Och en valvinst för den här nya konstellationen. Och många verkar ta på sig den förlusten som sin egen på något sätt. Och det tycker jag liksom är problematiskt för att. Speciellt om man vill bedriva någon slags politik i vardagen som kan göra en konkret skillnad, så var det inte jättemycket som var bra. Alltså det finns inte jättemycket att sörja med att det gamla alternativet har fallit. Det nya är såklart sämre, men det är inte en stor riktningsförändring utan det är en hastighetsförändring. Så jag tror det första är att man får komma ut lite grann ur den här, vad ska man säga, paralysen av liksom valförlusten, för att det är inte våran valförlust. Det är någon annans. Och jag skrev ju om det här på vår blogg. Det tror jag nämnde som exempel.
den här aktionen på Gotland just mot Cementa. Att här var ju folk som drev på för att liksom göra en större radikal miljörörelse och knyta ihop den med antikapitalism och antifascism, att de här sakerna hörde ihop. Och hade liksom, av allt vad jag har hört, en lyckad aktion. Det ska bli intressant att se hur det följs upp. Och det här sker ju samtidigt som valupptakten och nu sker liksom valet. Folk som bedriver den här typen av organisering har inte råkat ut för en valförlust. Man lever i en någon annans valförlust och någon annans valvinst. Men att inte ta på sig den liksom, utan att analysera vad det som händer. Hur förändras situationen? Ofta till det sämre, ibland kanske lite oförutseende till det bättre. Och sen försöka jobba med liksom direktaktion utifrån de analyserna. För men sen vissa saker, när till exempel sossarna är i en regering, då har ju de hela den här apparaten. Alltså att du kan inte räkna med att någon ur liksom hyresgästföreningen eller LO-kollektivet gör något som helst motstånd mot någonting, för att man kan inte driva politiken mot sin egen eget parti. Nu kanske det faktiskt blir lättare att få med sig folk. Jag menar, man kan ju raljerande säga att man kan få likes på arga inlägg om regeringen från socialdemokrater. Men i praktiken innebär det också att det är fler som kanske är beredda att göra något i praktiken som faktiskt har betydelse när den tydliga motståndarna, liksom högern, extremhögern, fascisterna. Ja, så det är liksom jag börjar analysera, hur ser det ut? Och en sak som kanske kan hända är att vissas illusioner om att, för de här illusionerna tycker jag sträcker sig in i den autonoma rörelsen, att man är så fäst vid att i praktiken även skjuta det som är kvar av välfärdsstaten, vilket inte behöver vara fel, men när det blir helheten i ens arbete, då är man ju bara socialdemokrater utan parti. Och nu kanske en del av de illusionerna faller samman liksom. Och det blir lättare att argumentera för att vi kan inte blicka bakåt och försöka rädda de här grejerna. Vi måste bygga någonting nytt. Så det finns liksom ljusglimtar ändå för möjligheter att få genomslag med organisering och mobilisering, tänker jag. Jo, men det tror jag. Om man tar en fråga då, som miljöfrågan till exempel. Alltså den ekologiska krisen. Om vi nu har då den här regeringen i 4 år och man har lagt ner miljödepartementet. Det liksom, får vi se vad det innebär då. Liksom, vad det blir för skillnad det konkret praktiskt. Men det skickar i alla fall en signal. En väldigt tydlig liksom signal till alla liksom människor och aktivister som är engagerade i de här frågorna. Och förhoppningsvis så kan det här liksom innebära att man liksom inte förlitar sig på liksom staten. Att man slutar be liksom staten om eftergifter eller liksom råd eller hjälp, eller om man ska säga, eller ställa krav så här, utan att man börjar göra saker liksom själv, alltså stoppa saker eller göra saker det man vill se komma till istället, i den mån man kan liksom, och att det blir fler som blir liksom engagerade och förbannade i och med, för det är ju, kan ju upplevas som väldigt provocerande så här, att här har vi liksom den här problembeskrivningen liksom, klimatkris och andra kriser kopplat till miljö och ekologi. Och sen så agerar liksom en regering på det här sättet. Så förhoppningsvis så kan det göra att fler blir engagerade på olika sätt, utomparlamentariskt. Men sen tänker jag också att i den mån liksom att man i alla fall behöver, i den mån man behöver att man liksom stannar upp och funderar kring vilken repression som kanske kommer eller eskalerar framöver. Liksom. För att precis som jag var inne på så det var ju liksom inte bra tidigare. Den hela socialregeringen har ju liksom infört massor med nya lagar och sådär som kommer att passa väldigt bra i den här nya fascistkontexten. Jag tänker på imorgon till exempel, som vi spelar in det här. Så den 24 så är det ju, kommer ju domarna för de här aktivisterna som satt sig på vägarna. Den här återställ våtmarker-gruppen som blockerade motorvägar E4. Och andra vägar för att förtydliga liksom behovet av åtgärder, konkreta åtgärder som behövs och som kan göras för att liksom minska skadan på vår miljö. Och de är ju då åtalade för sabotage. Vilket för många av oss liksom, som är engagerade i miljöfrågor och liknande var ganska provocerande och kanske också överraskande i viss mån. Att vad är det man har saboterat? Man har satt sig på en väg. Var ligger sabotaget liksom? Att man försöker få det här till som att ni har saboterat kapitalismen liksom. Alltså nu säger man ju inte så, men det blir lite så här. Det här flödet av, man måste komma till och från jobbet liksom. Man kan inte bara sabotera det, för det är ju fel. Så här.
Så att sådana lagar som redan finns, men också andra lagar som kan komma till, är ju bra att man i alla fall har koll på vad det är som gäller. Så man inte bara sätter sig i en situation där man, där saker händer som man inte visste och kanske kunde undvika och göra bra saker ändå. Tänker jag också är bra att ha koll på framöver lite grann. Men alltså vad för typ av sabotage? Alltså blåljussabotage eller vadå? Nej, sabotage. Bara sabotage? Sabotage. Men det är upp till 4 år på straffskalan tror jag. På den. Något sånt. Eller kanske mer. Allmän giltigt, alltså så här samhällssabotage. Ja, allmän. Ja, okay. Precis. Mm. Och då blir det ju, alltså jag tror att de flesta kanske hade haft någon slags kanske mer förståelse för om det hade varit blåljussabotage. Att ni kanske har hindrat polisen i deras arbete eller någonting. Men det här blir ju verkligen så här. Okej, de har setat på en väg. De har inte haft sönder någonting. Men de är åtalade för sabotage. Mm. Nu är det inte säkert att de blir dömda för det. Men att det har gått till åtal och det har en rättegång. Mm. Är ju ändå, tycker jag, att man är uppseendeväckande i det här läget. Och det var ju, alltså det var säkert mycket medial. Alltså mediala cirkusen har ju spelat in i här också. Som i en av vändorna. Så var det var när det här när det var snack om att en ambulansutryckning hade förhindrats. Mm. Och sen gick också det falska ryktet om att någon hade dött på grund av det. Vilket visade sig inte stämma. Men vad som sen också kom fram var ju att den ambulans som hade hindrats, den hade ju fastnat bakom en snutbil som vägrade flytta på sig. Och att aktivisterna själva flyttar ju på sig när det kommer den typen av utryckningsfordon. Och att även bilar, alltså att de kan ta sig fram. Det kanske inte går lika snabbt. Men det går inte heller lika snabbt när det är rusningstrafik i allmänhet. Så det är så här, ja, det har i alla fall blivit liksom tillspetsat på ett sätt som är liksom, som genomsyrar den här om en aggressiva, känslomässiga antireaktionen som mycket av sån här aktivism får. Sen kan jag tycka att det finns en viss rimlig kritik mot en del av den typen av aktioner där man tänker att aktionen är kanske lite för diffus och meddelandet kanske i viss, vad som verkligen ska göras och av vem blir lite diffust. Där har ju en grupp som återställer våtmarkerna gjort liksom andra en tjänst att liksom bli den här testet, hur kommer de här lagarna nu att tillämpas. Men det visar också på att alltså, vissa är inte i en sån privilegierad situation att man kan ta och riskera fängelsestraff och att i den bemärkelsen som jag tycker det är helt legitimt att bedriva sabotage av olika verksamheter som är skadliga för människor och djur och natur, så är det helt rimligt att göra det på ett sätt där man inte situationstecken tar sitt straff. För det finns ingen vits med att ta sitt straff. Man vill ju göra största möjliga åverkan med minsta möjliga negativa konsekvenser för en själv och för alla andra. Och det där blir ju frågan då, utan att säga att de här aktionerna är aldrig bra, så kan man då säga, med vilka sätt kan man agera på i inte bara miljöfrågor utan i allt från liksom antikapitalism, antifascism och allt annat som behöver göras. Vilka sätt kan vi agera på för att minimera de här riskerna också? Inte kanske ta onödiga risker på ett sätt som skulle utesluta många eller göra att de istället hamnar i fängelse eller liksom i andra sammanhang där de, ja, både lider och på ett personligt plan men också inte gör så stor nytta för förändring och rörelse och så. Men jag håller med mycket det du säger. Jag tänker att om man ska koppla det här till det vi pratade om innan, så kan man väl ta den här liksom sabotageåtalet som en slags språngbräda in i den tiden vi kommer i nu. Så här, okej, så här att det kanske inte i vissa lägen är att den här regeringen kommer att se så fördelaktigt på aktivister. Alltså utomparlamentariska aktivister. Och då är det bra att kolla på vilka lagar som finns och hur de används och vilka nya lagförslag som gäller eller läggs. För att bara inte hamna i en jävligt jobbig situation. För min gissning är liksom att det är, ja, tonläget är som det är. Och det finns, man tycker, jävligt illa om aktivister, helt enkelt, i de här frågorna. Jag menar, Kristersson är ju redan på väg ner till att träffa Erdogan. Och jag har svårt att säga att han inte gärna, han mer än gärna liksom lägger på fler folk på den listan. Till de som Erdogan vill ha utlämnade också. Så att det finns ju viktigt jobb att göra i liksom solidaritetsrörelser kring människor som blir väldigt utsatta av politik som nu kommer att föras. Alltså jag tänker på grupper som, vad heter de? Ingen illegal. Ingen människa illegal. Tack. Sådana grupper, behovet för liksom den typen av verksamhet tror jag kommer att bli viktig. Mm. Nej men precis, Erdogan-frågan är ju ett typexempel på sådant där liksom, det är ingen omsvängning har skett utan det är mer så här, vi ska vara mycket mer tillmötesgående men på samma sak, du ska offra samma
grupp för samma diktator, men du är mycket villigare att göra det liksom, på ett mer öppet sätt. Sen det där med aktivism tycker jag är intressant, för att det är helt riktigt så att om man tänker på så här gataaktivism så avskyr de det, och de kommer försöka använda de här verktygen och tillföra nya för att angripa den. Men själva aktivismbegreppet fyller också en bredare roll i den här högern och extremhögern, vilket också det finns paralleller till exempel USA. Ni vet alla de här typ halvkonspirationsteorierna som den djupa staten och man pratar om att så här, menar, allt från SVT till myndigheter styrs av aktivister och så här liksom, vilket blir lite lustigt för att ofta handlar det om så att typ, vänta, socialdemokrater eller vad fan det är. ETC har ju fått massa skit nu de senaste. Ja, men precis. Man vill bredda aktivismbegreppet och prata om att det finns aktivister i myndigheterna och liksom göra aktivist till en så här, ett glåpord, att det liksom det är den stora utmaningen på det planet, som man pratar om kanske gängkriminalitet eller invandringen, så blir aktivisten med stort A liksom problemet. Och det funkar speciellt bra i en situation där högerextrema populister är vid makten, men ska låtsas som att de fortfarande är i opposition. För det är det som är grejen. Annars brukar man ju tänka att okej, men om trollen spricker i dagsljus så kanske liksom när de här får härja runt lite och folk märker hur dåligt det går, så genomskådas bluffarna. Och det kan de mycket väl göra. Men motdraget då är ju att säga att nej, vi har förvisso den formella makten, men den djupa staten, SVT och de här jävla aktivisterna i institutionerna och på gatan, de förstör allting, så vi kan inte göra det vi vill göra. Det tror jag de kommer köra ganska hårt på framöver. Ja, det kan ju passa bra liksom, för dem. Alltså, jag tänkte säga någonting smart här, typ om när vi pratar om att organisera typ, och förhålla oss till den nya tiden vi lever i. Men så tappade bort till mig och så blev jag störd av mitt barn som alltså, sitter och skriver lappar för att vi inte kan prata högt för att jag pratar med er. Men det är bra att du ändå sa att du skulle säga någonting smart. Det är ju nästan samma sak, tänker jag. Det är ju som att rösta svagt. Ja. Det får man liksom inte göra längre. Nej, men jag säger, det jag tänkte på när vi pratade om repression typ och det här med aktivister och att föra någon form av aktivism, att det är kanske en ganska bra tid att analysera våran egen, vad ska vi säga? Nej, men varför vi är så passiva som vi är. Men det har ju såklart med att göra med repression man får. Och att vi är en liten rörelse såklart. Men jag tänker att som Svartkatt sa, att det bästa är att typ blicka framåt. Att man inte tänker och jämför så mycket med hur tiden var förut. För i vårt perspektiv så är förut 20 år sedan. Då det hände saker kanske, eller då man kunde göra saker och så vidare, eller då det var aktuellt att göra saker. Utan att vi är i någon slags masspsykos nu och behöver liksom letas ut ur dimman lite grann. Mm. Och hitta nya förhållningssätt till den här repressionen som finns. För att om vi kollar till exempel på under påskkravallerna så utdelades jättehöga fängelsestraff eller år liksom. Med utvisning också. Det är klart att det, men det får också inte heller vara någonting som liksom hämmar folk till viss typ av aktivism eller att organisera sig generellt. Jag vet bara inte hur vi ska kanske kunna balansera det och känna att man får saker gjorda. Mm. Jag tänker att det är, alltså jag har kört fast lite. Också för att man gärna vill att det ska vara som det var förut, typ. Ja, det var en smart tanke jag hade om organisering. Och det här handlade inte om organisering. Så det var som att rösta svagt, min teori. Nej, men alltså, jag tänker så här. Jag har ju redan liksom hört och tycker mig sett så här. Ja, men det är att folk som liksom trappar upp. Eller man ska säga att det sker liksom. Dels att man vill mer, men sen också att det händer mer. Alltså samarbeten som inte har varit tidigare har jag sett. Och liksom hur man, vad man vill. Så att det här kan ju också göra att man gör saker som man inte skulle gjort annars. Liksom. Att man säger, nej men nu kör vi liksom. Mm. Och om inte annat så har en del röda trådar mellan sig. Miljö, antifascism och antikapitalism blivit tydligare än tidigare. Vilket kan bidra till att föra samman folk och få fram nya idéer och praktiker som behövs för att möta de här utmaningarna.
Vi kanske kan nöja oss där. Jag tror jag har hållit igång ett bra tag. Ja, ja det kanske vi har. Tiden går så himla fort. Ja, men också typ vi kanske... Jag vet inte. Alltså, nu vet inte jag. Vi kanske kommer få jättemycket poddidéer från ingenstans. Liksom. Det kanske bara trillar in grejer. Men annars kanske folk kan skriva vad de vill att vi ska prata om. Typ, eller ta upp. Ja. Om någon har en superbra idé, typ. Mm, det är alltid kul att höra. Mm. Alltså inte som en Q&A typ, utan om någon har något topic, typ något ämne som... Nej, men precis. Både förslag, tänker jag, vore uppskattat. Men också om någon har någon hjärtefråga som de själva kan lägga sig vilja vara med och prata om. Så, eller tips på någon som är bra på något som vi borde kontakta. Mm. Hör av er. Ja. Mm, jag tänker det. Vore nice, typ. Och, alltså vi hade... All frågor är vad vi kan göra nu typ efter det sjunkande skeppet som sjunker snabbt. Mm. Då tänker jag att man alltid ska organisera mer. Mm. Och skjuta snut. Det finns ju alltid någonting som man känner att det här skulle jag vilja göra eller det här är mina hjärtefrågor. Så, ja, men bara leta upp en sån grupp typ. Det finns ju jättemånga grupper eller ja, det är ju bara till att söka typ. Det finns. Mm. Jag tänker att det är bra i kalla tider att hitta någon slags varm gemenskap. Mm. Det är bra också när det är höga elpriser. Ja, eller. Och det är en bra tid också för att grupper har fått en uppsving. Och det brukar bli en uppsving just efter en sån här, vad ska man säga, traumatiserande situation. Och det är ett bra sätt att komma in för det kommer finnas andra nya. Och kanske kommer få lite större fokus på att ta emot nytt folk. Och tillsammans försöka skapa någonting nytt. Så nog ett så bra tillfälle som någonsin att aktivera sig. Ja, det är bra slutord. Eller hur? Organisera mer och skapa nytt. Mm. Nu ska vi tillbaka in i koman. Mm. Vi sjunker ner med skeppet. Mm. Måla om väggarna lite som sossarna gör antagligen. Utveckla min vandel. Ja. Ja. Ja, men då tackar vi väl för oss för idag. Och jag hoppas att det här gav någonting. Yes. Mm. Tack för idag. Adios. Hej då. Hej, hej. Ciao. Vuestra presencia en este meeting y mi presencia en esta tribuna